Ja, jag skulle säga att den här frågan är ju viktig av en mängd olika skäl, både för de enskilda individerna men också för samhället i stort. Och det tydliggörs också i politiken och i lagstiftningen faktiskt. Det här är en viktig demokratisk fråga. Vi vill ju att alla, oavsett bakgrund, ska kunna ta del av den fantastiska naturen och det kulturarv och de kulturmiljöer vi har i landet. Så det är viktigt av inte minst demokratiska skäl. Ja, det är ju verkligen också ett sätt att få nytta av alla de satsningar vi gör på både natur och kultur, att verkligen se till att de blir tillgängliga för alla. Och behoven ser ju olika ut. Det som är nödvändigt för några, det underlättar för desto fler och är bekvämt för alla. Så att de här insatserna vi gör för tillgänglighet är ju verkligen någonting som gagnar det samlade arbetet. Hejsan! Nu har vi alltså kommit till avsnittet Demokratin 100 år och tillgänglighet. Jag heter Mattias Schönbeck, jobbar som utredare på Riksantikvarieämbetet och idag har jag en kollega från Naturvårdsverket med mig. Ord och bild till dig, Camilla. Hej, jag Camilla Näström heter jag och jobbar på områdesskyddsenheten på Naturvårdsverket. Och där jobbar jag då bland annat med tillgänglighetsfrågor i skyddade områden. Första gången jag träffade dig, det var 2013 tror jag, i Gävle. Då du och en kollega till mig, Fabian Mebus, höll en utbildning i tillgänglighet. Och jag kom ju in senare i det här arbetet när jag höll på med EU-utbildningen. Men skulle du kunna berätta hur det hela kom sig att Naturvårdsverket och Riksantikvarieämbetet samarbetar med en sån här sak? Ja, båda myndigheter har ju skyddade områden på olika sätt och det är ju meningen att människor ska besöka områden oavsett om det är kultur eller naturmiljöer. Och för just Naturvårdsverkets arbete så förvaltar vi ju då nationalparker och naturreservat. Och för att göra de här miljöerna tillgängliga så behöver man ju jobba utifrån de lagstiftningar och regler och förutsättningar som finns då i de här områdena att jobba med tillgänglighetsfrågor. Och Riksantikvarieämbetet och Naturvårdsverket och dåvarande Handisam jobbade tillsammans utifrån att vi såg att det fanns ett behov för förvaltare på Länsstyrelsen då bland annat att dels att vi tog fram en handbok då kring just tillgängliga natur- och kulturområden. Men för att man sen också ska kunna använda den på bästa sätt så skapade vi då också fysiska utbildningar kring den här handboken. Det var en upplevelse att få sätta sig i en rullstol och försöka ta sig in i en funktionsanpassad toalett. Det var betydligt svårare än vad jag hade räknat med. Framförallt när det var löst skruv så man inte kom in. Precis. Det var Men ett. de gav väldigt mycket de där. Precis. Det var ju ett viktigt perspektiv att få med sig personer med funktionsnedsättning för att faktiskt förstå och sätta sig in i andra människors förutsättningar helt enkelt. Och ett sätt att göra det är ju att då testa rullstol eller testa att använda vit käpp till exempel med olika synnedsättningar för att faktiskt få en bättre förståelse kring människor med andra behov än själv. Hur kom då idén med att göra en webbaserad utbildning? Ja, den kom utifrån att vi kände att det finns otroligt många personer då på bland annat Länsstyrelsen som behöver gå de här utbildningarna och eftersom det är ganska tidskrävande att hålla i fysiska träffar så kände vi att vi behöver nå fler personer och få liksom lite mer långsiktighet i det här.
Så då skapade vi den här webbutbildningen, men med samma fokus också. Det handlar ju om att förstå den lagstiftning som finns. Det handlar om att förstå personer med funktionsnedsättningar och olika människors behov. Och definitivt i grunden att förstå att det här är en demokratifråga som vi behöver lyfta och jobba med på ett väldigt effektivt och strukturerat sätt. Jag kom ju in rätt sent i projektet, och det var ju då när vi skulle göra klart den här webbutbildningen eller e-utbildningen som vi har länkar från våra respektive hemsidor. Och jag hade ju i och för sig gått den här fysiska kursen, men det var ju några år tillbaks. Och vad jag slogs av, det är ju hur komplex den här lagstiftningen är och hur regelverket med plan- och bygglagen, och det är inte lätt. Nej, det är inte lätt, och därmed väldigt viktigt att då ha tydlig vägledning som handboken är, och även då utbildningar kopplat till det för att underlätta att göra rätt. För att tillgänglighetsarbetet handlar inte om en sak, utan det handlar om en hel kedja som ska hänga ihop. Från att man till exempel tänker sig att man ska besöka ett område och kunna hitta information om vad man kan uppleva, hur tillgängligt området är eller vilka hinder man kanske kan stöta på, till att du faktiskt ska kunna ta dig till ett område och besöka det, och faktiskt också kunna besöka det. Det ska också utifrån den information du har stämma överens med verkligheten, så att du ska sedan kunna ta dig runt i området och självklart ta del av upplevelserna som finns där. Och den där kedjan, om den bryts någonstans, så blir ju det liksom ett hinder i sig. Så allt det där behöver ju hänga ihop, och då är ju en utbildning ytterligare ett steg i att då kunna förstå att allt det här hänger ihop och att alla delar är väldigt viktiga. Och när man tittar på de skyddade områden som har hög tillgänglighet idag, så är det ju fantastiska konstruktioner med fågeltorn eller med ramper som man kan åka utan att det tar för stort avkall från natur eller kultur. Så att det har ju lagts ner mycket jobb. Jag gick in och tittade lite grann på statistiken på den här EU-utbildningen, och nu har den legat ute i nästan 2 år. Och då är det totalt 427 stycken som har inloggning. Det är 335 som är inne och går utbildningen, och sen är det cirka 50 som är helt klara. Tycker jag är rätt bra siffror. Absolut. Det visar ju att vi når många under en ganska kort tid. Hade vi haft fysiska träffar, då hade vi ungefär 20 personer på varje träff. Och då kan man tänka sig hur många år det skulle ha tagit att nå så här många människor. Mm. Sen det som är väldigt viktigt med den här webbutbildningen är ju att det är inte så att man måste gå från A till Ö, alltså göra kapitel 1 till 5 eller 6 vidare, till och med. Eller 6 till och med, 1 till 6 behöver man inte göra, utan man kanske har en hel del kunskap ifrån början, och då väljer man ut de delar som man har behov av att genomföra. Så att även om det är 45 eller vad du sa som har gått den här utbildningen från början till slut, så betyder det kanske inte att alla har behovet att göra alla delar helt enkelt. Så att jag tycker det är fantastiskt att vi når så många människor helt enkelt. Mm. Och det är ju inte bara personer på Länsstyrelsen som har gått utbildningen heller, utan vi har ju nått även en bredare målgrupp. Det är kommuner och det är även arkitekter i vissa. Ja, arkitekter, det är regionmuseer som har gått, mycket kommunala institutioner eller avdelningar som har gått. Så att jag tror vi når mer med det här än vad vi hade gjort med de fysiska kurserna, precis som du var inne på. Absolut. Så ett av målen är ju det. Och det är tydligt att vi går åt rätt, i rätt håll, i rätt riktning helt enkelt. Jag tänkte fråga dig, du som har varit med från början till slut med arbetet med tillgänglighet, från de fysiska kurserna till e-utbildningen. Vad i det här arbetet är det som har slagit dig mest? Vad har du fått ut mest av en så här wow-upplevelse eller liknande?
Nej, men det är väl egentligen att jag tycker att liksom, wow-upplevelse eller inte. Jag känner ju att vi tillsammans jobbar med en väldigt viktig demokratifråga. Allas lika rätt till att ta del av samhället på lika villkor. Oavsett om det handlar om bebyggelse eller om det handlar om natur eller kultur. Och den delen tror jag är väldigt viktig att lyfta. För jag tror inte att alla har det perspektivet att vi faktiskt jobbar med demokratifrågor. Och det handlar ju om att man vill att alla människor ska känna sig lika välkomna till ett område, känna sig lika inkluderade och kunna ta del av de upplevelser som vi faktiskt har. Och jag kan också känna att det är fortsatt viktigt att liksom lyfta det perspektivet hela tiden, för att jag upplever många gånger att tillgänglighetsfrågan ibland är ett vi och dem. Alltså att det är vi personer som inte har funktionsnedsättningar, och så är det personer med funktionsnedsättningar eller funktionsvariationer som är i någon slags egen grupp. Och det är inte så vi ser på den här frågan, utan det här är en fråga som handlar om att inkludera människor oavsett vad man har för förutsättningar. Och det är därför det i botten och i grunden finns lagstiftning som ska göra att vi ska tänka på det här hela tiden. Och att det är just den delen som faktiskt är det mest grundläggande som vi ska lyfta hela tiden framåt. Att jobba bort det här perspektivet vi och dem, utan bara jobba utifrån inkluderande och demokratifrågan helt enkelt. Sen är det fortfarande så att man behöver prioritera och satsa resurser på ett effektivt och hållbart sätt. Det går inte att liksom tillgängliggöra överallt. Så därför har vi ju det här arbetssättet som vi har jobbat fram i handboken och i utbildningen sen då, att man faktiskt ska ha ett tänk kring prioriteringar så att man faktiskt kan välja ut områden med olika upplevelsevärden på olika platser i ett landskap för alla och jobba så långt man bara kan med den tillgänglighetsfrågorna som finns i ett specifikt område. Och de delarna kommer ju inte ta slut, alltså det kommer vi alltid få jobba för, men just att man verkligen ska lyfta den demokratiperspektivet, det tycker jag är det viktigaste i hela arbetet och det jag tar med mig framåt i arbetslivet oavsett vad jag gör framöver också. Jag håller med. En sak som slog mig rätt rejält, det var det här, just med det här tänket med välja områden, att många gånger kan man göra väldigt lite. Men det hjälper väldigt många. Och andra gånger så passar miljön eller platsen att göra den här stora spången till exempel. Eller bygga det där tornet eller anlägga den toaletten. Och bara här tänket, hur ska en parkeringsplats se ut? Mm. Det är inte bara att grusa upp och sen är det klart. Utan det måste vara lite mer bakom i tanken. Mm. Och så kan det underlätta för så många fler. Det ser man ju också när man går runt och tittar på de områden som har blivit tillgängliggjorda på Länsstyrelsens hemsida till exempel, att man lyfter lika mycket det här att det är anpassat för att en rullstol och en barnvagn kan ta sig fram. Så det underlättar för så många fler. Absolut. Det är ju det gör tillgängligheten, att det underlättar för väldigt många. Man utgår ifrån liksom, lagstiftning utgår ifrån människor med kanske ett större behov än när du inte har en funktionsnedsättning, och det är därför det blir ett inkluderande perspektiv, för att man har den synen. Och då blir det automatiskt att många, en mycket större målgrupp nås ju ut av det arbetet som man gör då. Mm. Och man ser det även i arbetet hur man plockar fram en informationsskylt till exempel. Att ja, nu kommer barnen in, då kan de också ta del av en text. Det behöver inte vara komplicerat. Sen är det ju naturligtvis så, och inte minst när det gäller kulturmiljöområden, att det finns på någonstans en nivå. Man kan tillgängliggöra så mycket, men inte mer. För då tar man bort värdena i kulturmiljön. Och det tycker jag är det svåra. Hur mycket tål en plats? Nej, det är ju såklart en balansgång. Man gör ju inte åtgärder som då överhuvudtaget skulle påverka ett områdes syfte eller värden, utan man genomför ju åtgärder där det är lämpligt helt enkelt, och då är ju det i grunden väldigt viktigt med den första prioriteringen man gör av vilket område man faktiskt väljer för att
skapa de här olika funktionerna då som finns i ett område. Och den andra delen av att faktiskt tillgängliggöra handlar ju om att du också kanaliserar människor och att du faktiskt styr besökare på en plats där naturen då förhoppningsvis är mindre känslig. Så du väljer ju områden, så du styr besökare och du tillgängliggör och öppnar upp för en bred målgrupp helt enkelt, utan att du ska förstöra några värden överhuvudtaget i området såklart. Man kan faktiskt se på vissa av kulturmiljöområdena, inte minst hällristningsområden till exempel, att i och med att det är tillgängliggjort så har vi också minskat slitaget på anläggningen. Man går där det är lätt att gå och inte på hällarna och sliter på ristningarna. Och det finns både i Tanum och i Himmelstalundsområdet i Norrköping har man gjort det här. Och ja, kulturlämningarna mår mycket bättre av den här anpassningen eller tillgänglig anpassningen som har gjorts då. Precis. Ja, men det är ju likadant i naturområden att man går där det är enkelt att gå. Man går sällan utanför leden utan man följer den tillgängliga leden som faktiskt finns. Och då minskar ju slitage utanför leden. Sen är det liksom ett visst slitage på en led får man ju räkna med för man styr ju och ganska många besökare till de här lederna. Så att ett visst slitage är ju att räkna med. Men det är ju definitivt ett hållbart arbetssätt på det sättet. Att man värnar värdena helt enkelt. Och det kan vi faktiskt se resultatet av redan nu. Efter hemestrandet under pandemin. Att de här åtgärderna har faktiskt varit bra både för natur och kultur. Absolut, både bra och helt nödvändiga att jobba helt enkelt med det här. Med anläggningar och anordningar och information helt enkelt. Vad har vi framför oss då? Hur gör vi saker och ting? Hur fortsätter vi? Ja, det är också en jättebra och jättestor fråga. Jag tänker att man behöver ju utgå ifrån den här perspektivet kring kedjan som jag nämnde tidigare, att tillgänglighetsarbetet hänger ihop och att liksom allt eftersom man behöver ha målsättningar kring arbetet och vad det är man vill uppnå. Vi har ju bland annat friluftsmålen som vi jobbar mot. Så man behöver ju förstå de här olika delarna av kedjan och kanske utvärdera hur ett visst arbete går. Hur ser det ut när det gäller information och kunskap och hur ser det ut i ett område och titta på alla olika delar i den här kedjan för att förstå hur långt vi har kommit mot de målsättningar som finns och utvärdera mot de målen och därigenom förstå vad vi har för arbete kvar att göra framåt. Jag ska ju träffa och ett samtal med Lars-Göran Wadén som är tillgänglighetskonsult och själv sitter i rullstol, och i ett samtal jag hade med honom innan så nämnde han att för mig är information A och O, oavsett om platsen är tillgängliggjord eller inte. Jag behöver veta vad det är för plats jag ska till. Och jag har varit ute och tittat lite grann på olika hemsidor om hur det beskrivs. Och där ser jag att informationen som kanske är det billigaste sättet att tillgängliggöra en plats finns det en hel del brister i. Bara den här rullstolssymbolen. Det verkar vara som någon form av, ja, har man bara den så är det fritt fram. Men den säger ju varken vem det är tillgängliggjort för, vad som är tillgängliggjort och hur det är tillgängliggjort. Så det finns en hel del kvar. Exakt, jo, men den där mest, vad ska jag säga, den här grundläggande frågan om information är ju otroligt viktig. Och den lyfter vi ju jättemycket i handboken och i webbutbildningen. Att finns inte den informationen som faktiskt människor behöver för att förstå och själv kunna välja om man kan besöka ett område eller inte. För det är inte vi som ska tala om vem som kan komma till ett område eller inte. Men om det brister i den typen av information, då väljer man ju inte att komma till ett område oavsett hur tillgängligt området är eller inte. Därför att du har inte fått den här grundläggande informationen som du behöver. Så där är ju en jätteviktig del i den här kedjan. Det är liksom första länken i hela resten av arbetet. Så jag tror också att den delen behöver vi fokusera mycket mer på, för att det handlar ju också om att vi lägger resurser på
områden för att skapa tillgängliga miljöer där. Och om då det brister väldigt mycket i den här första länken av kedjan, då har vi ju liksom satsat pengar på någonting som sen kanske inte blir använt i den utsträckningen som vi faktiskt önskar och vill nå en bred målgrupp. Så jag tror som du att vi behöver jobba vidare med den första länken helt enkelt i den här kedjan. Då ska vi alltså fortsätta prata om tillgänglighet och kopplingen till demokrati. Och till min hjälp har jag då Lars-Göran Wadén. Jag lämnar ord och bild över till dig, Lars-Göran, så får du presentera dig. Ja, Lars-Göran heter jag. Jag bor i Gävle och arbetar heltid sedan 2007 med tillgänglighet och bemötande frågor. Jag är författare till en bok som heter Livet rullar vidare och reser runt i hela Sverige och pratar om de här aktuella frågorna. Så gör även inventeringar av utomhus- och inomhusmiljöer där jag liksom granskar och ger rapporter sen där jag berättar hur man på smartaste sätt kan göra en miljö mer tillgänglig för fler. Och de som har gått den här webbutbildningen som Naturvårdsverket och Riksantikvarieämbetet har gjort tillsammans känner säkert igen dig, för du figurerar ju en hel del där med goda råd och tips. Jag var ju med Länsstyrelsen här i Gävleborg och utvecklade Granön i Gysinge, och det var därifrån bland annat som man visade där då. Mm. När du ska åka till ett område, vad är det då det viktigaste du tänker på? Det första som kommer upp i huvudet om du ska åka ut? Det allra viktigaste, det allra förstaste, det handlar om information. Att jag innan besöket kan ta reda på någonstans hur miljön där är. Och att det sen då ska få vara upp till mig själv att bestämma om jag känner att jag fixar mig att ta mig fram där. Jag är ju själv resursanvändare. Och vissa personer som sitter i rullstol som jag vill ju ha lite kuperat och kanske ta sig fram över någon stockar och sten och rötter och så. Och andra vill ha nästan asfalt på skogsstigen för att känna sig bekväm och komma fram. Men det måste ju vara upp till mig själv att bestämma. Så information är det allra, allra viktigaste. Och när jag väl kommer fram, då är det allra, allra viktigaste att det finns en toalett. I närheten i alla fall, inte precis kanske exakt där jag måste vara, men i alla fall någorlunda i närområdet. För att om jag ska ta mig några mil med bil och sen ta mig tillbaka hem igen och vet att där finns ingen tillgänglig toalettmöjlighet, då blir det ett stort motstånd för mig att vilja ge mig dit. Då är det alltså rätt viktigt att den där informationen finns. Ja. Vi gjorde en undersökning på hur länsstyrelserna presenterar de tillgängliga skyddade områdena. Och utav drygt 6300 områden så är då 313 tillgängliga. Och utav dem så var det 104 som saknar total information. Det är bara den där rullstolssymbolen. Det skulle inte hjälpa dig. Rullstolssymbolen är ju internationell, vilket man förstår var man än är i hela världen. Att se rullstolssymbolen så är där en tillgänglig entré eller en tillgänglig toalett eller någonting är där som handlar om mig. Det här är entrén in till en karusell på Disneyland eller vad det kan vara. Liksom. Och finns det då en rullstolssymbol på ett naturområde så inser jag att här borde jag kunna ta mig fram på något sätt någonstans. Men om den då betyder att det är ett utkikstorn för fåglar eller om det är en toalett eller om det är en lång gång naturstig, det vet man ju inte om det inte står bättre där. Och den här rullstolssymbolen säger ju bara information kring mig också som rullstolsanvändare. Det ger ju liksom ingen vidgare vyer om det finns ledstråk för den som är blind eller synsvag eller om det finns information i alternativa format för den med läs- och skrivsvårigheter eller och det kan vara mycket, mycket mer. Om det finns hörselslinga i något naturrum där man har liksom möten och så. Det är en massa saker som inte finns med bara med en rullstolssymbol.
grundinformationen som borde finnas borde ju vara att det borde stå ett namn på en kontaktperson och en mejladress eller telefonnummer. Det är ju liksom det allra viktigaste. Mm. Att man kan ringa om man blir nyfiken på ett besöksmål och ringa någon på länsstyrelsen eller någon på någonstans till en hembygdsgård som äger den här gamla fastigheten eller kulturarvet och vad det nu kan vara. Att själv då få bilda sig en uppfattning om hur miljön där ser ut. Så gör ju alltid när jag bokar en utlandsresa. Då tar man ju hjälp av resebyrån och så pratar man med någon på plats i det landet långt bort i stan någonstans dit man ska. Och så kollar man hur liksom miljön ser ut där och hur man tar sig fram. Liksom. Och det är så borde det vara här också. Mm. Du gjorde ju ett försök att besöka en fornlämning. Det gick så där, va? Ja, precis. Och då gick jag in på er sida till och med, Riksantikvarieämbetets sida och sökte. Och det är ju en fantastisk databas med mängder av data som kommer upp när man söker på vart man befinner sig någonstans. Och möjligheter att ta del av platser och så. Men att sätta sig dit rent fysiskt, det är ju svårare. För många ligger ju liksom väldigt otillgängligt till. Och det förstår jag ju å ena sidan. Alltså många platser är ju otillgängliga. Men då hade jag till och med varit bekväm med att ha information om att det här stället är otillgängligt för dig som sitter i rullstol. Men det kanske är bra för den som går lite knaggligt med en käpp eller rullator för att det finns räcken att hålla dig i lite bättre liksom, backepassage upp eller så. Eller det finns ledstråk, en liten kant att följa för den som ser dåligt eller råkar vara blind. Det kan liksom bättre information så underlätta jättemycket. Och om man inte kan göra allt tillgängligt för alla så ska man liksom inte behöva ge upp för det, utan man kan i alla fall göra någonting lite för någon. Så. Och det där är ju ett problem när det gäller kulturmiljöer. Den här basen du pratar om, det är alltså fornsök som du varit inne och tittat. Och där finns ju alla registrerade fornlämningar. Men utav alla de registrerade fornlämningarna så är det ju bara ett litet antal som är vårdade. Det finns en parkeringsplats, det finns oljeskötsel och liknande. Och många utav dem, nästan alla, är ju otillgängliga på det sätt som du beskriver. Mm. Men sen har vi ju också drygt 40-tal kulturreservat. Där är ju tanken att så många som möjligt ska vara tillgängliga mer eller mindre. För det är alltid ett problem att göra en tillgänglighetsåtgärd på ett kulturobjekt. För risken är ju att kulturvärdet försvinner om man bygger väldigt mycket ramper och liknande. Men precis som du är inne på, Lars-Göran, att bara ta bort rötter på en stig, göra lite ytor, se till att det finns en parkeringsplats och kanske en grind som är självöppnande eller som är enkel att öppna och som stänger sig själv så att inte eventuella betesdjur försvinner. Det är ju en relativt enkel åtgärd. Mm. Jo, visst. Och jag har varit på många ställen där man har ursäktat sig också för att jag då med min rullstol inte kan komma in. Och tycker att det är ju tragiskt att det är otillgängligt. Vi skulle vilja visa upp vårt kulturarv här för så många som möjligt. Och de kom från Tyskland här i förra veckan. Liksom, och det var också någon med där som inte kunde ta sig fram så bra som vi var tvungna att liksom stoppa i dörren så här. Liksom. Mm. Men och jag förstår ju svårigheterna för att tillgängliggöra kulturarv, för det ska ju bevaras också. Det är ju klart att det är en jätteviktig lagstiftning att man inte får förstöra det samtidigt. Men försök ändå, tänker jag, att ha liksom tänket med sig att göra i alla fall något. Den broschyren om det här kulturarvet, skapa den på lätt svenska kanske. Då har du i alla fall gjort någonting. Eller det här huset som är bredvid kulturarvet där man kanske serverar fika. Den kanske inte har samma höga kulturarvsvärde, så där kanske man kan bygga rampen in så man kan i alla fall få komma dit och fika och se husfasaden och vara i miljön i närheten där. Liksom. Fotografera våningsplanen och
digitalisera den så att man kan ta del av det via någon app i telefon istället när man kommer dit eller något. Alltså det finns ju vägar att gå för att kunna liksom möjliggöra att alla kan se den då, även om man bokstavligt inte riktigt kan komma in och kan ta på det. Så, liksom. Nej, själva entrén är ju väldigt viktigt. Du har med dig en film, egentligen en reklamfilm som visar vad just entrén kan ställa till med. Hej! Hej, jag var intresserad av att köpa ett par jeans. Ja, och du kommer inte upp här? Nej. Oj, oj, oj. Vet du vilken storlek du har på jeansen? Ja, typ medium, 31-32. Är det ljusa, mörka jeans du vill ha? Mörk, någon blå. Blå? Men vänta lite, så ska jag kila in och se mig. Ja. Mörka helt enkelt, lite slita. Ja, det kan ju vara något faktiskt. Nej men... 31-32. Du har inte... Jag kollar ett par till, får se. De här är lite ljusare. Ja, men absolut. Det där såg mera intressant ut. Jag skulle ha... Alltså egentligen skulle jag ha provat dem före, men jag vet inte, om jag köper, vi ska lämna tillbaka dem om det var så att de inte passar. Absolut, vi har fått köpa dem här idag. Ja, ja men jag tar dem där då. 32. Det är det, ja precis, jag tar dem. Det får bli så. Vad ska vi betala? Har du mitt kort eller? Nej men det blir kort. Okej. Jag ska få här. Ska jag? Jag vet inte. Ja, du måste ju få min kod. Det är... Ja. Ja, okej. Sådär. Jättebra. Har du kvittot i påsen? Kvittot i påsen. Tack. Jag hoppas att de blir bra. Ja. Komma tillbaka om du vill byta. Jag återkommer annars. Tack ska du ha. Ja, Lars-Göran, det där var väl lite drastiskt. Det var ju en jäkla tur att inte larmet på byxorna gick. Exakt. Filmen är ju konstruerad. Den är ju liksom fejkad gjord. Men gjord för att liksom belysa hur vardagen kan vara dum och krånglig på grund av otillgängliga miljöer för person med, i mitt fall, nedsatt rörelseförmåga. Liksom. Alltså generellt i livet när man har en funktionsnedsättning så måste man hela tiden leva med en dimension av att hela tiden ta reda på lite mer inför besöket och hela tiden räkna med eller ha en förståelse för att ja, nu kan jag ställas inför en situation där jag måste planera om min dag lite grann. Det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig och det beror inte på mig eller på någon annan, utan det beror bara på den miljön, den omgivningen man råkar vara i, liksom att den är otillgänglig och diskriminerar och vet du, utestänger då. Har du drabbats av att du har kommit till en plats som du inte har någon kunskap om och inser att det är en autostrada för dig? Det är jätteenkelt, men du har inte hittat den informationen, utan det blir som en överraskning. Ja, jo, det finns. Det finns. Det är till exempel Almedalen. Politikerveckan där det arrangeras mycket i otillgängliga miljöer, tänker man, för det är ju gamla byggnader i Visby där liksom. Men och då finns det ju en databas där också, där man som arrangör av ett event under Almedalsveckan kan berätta om det finns hörselslinga och om det är tillgängligt för personer i rullstol och sådär. Och jag söker då på nätet och ser att det här är ett ämne, ett område som jag skulle vilja besöka, ett seminarium. Jag går på den och tänker att den där har ingen information om tillgänglighet, så att jag kanske inte kommer in, men jag går dit ändå, för jag tänker att informationen är ju så viktig. Och sen är de i en miljö som är tillgänglig. Och då hade de ju bara tur egentligen att jag var så pass intresserad av ämnet så att jag ändå valde att gå dit, för att Det hade ju krävt ganska mycket motstånd av någon vanlig människa, höll jag på att säga, annars att våga sig dit, för att man utsätter sig själv också för ganska mycket liksom
när man står där utanför och någon arrangör måste ut och be om ursäkt, eller man blir erbjuden att kanske bli buren in eller någonting, eller man får olika alternativa lösningar. Det blir aldrig bra liksom. Så därför är just informationen i förväg, det är så otroligt viktigt att med hjälp av Västra Götalandsregionens tillgänglighetsdatabas till exempel, att man kan gå in och titta liksom på det här kulturhuset eller på den här idrottsanläggningen eller kanske den här jeansbutiken, eller liksom har kunnat gå in och titta först. Jag kan ju till exempel använda Google Maps idag och gå in och kolla och söka på en adress och sen söka mig ner och se bilder tagna som förhoppningsvis är ganska, ganska aktuella liksom, och se då husfasaden om det där är en massa trappor eller om det ser bra ut för att komma in. Så det finns liksom verktyg att få information före besöket liksom. Nu är du inne på något som är rätt väsentligt tycker jag, just det här med att det är bilder eller rörliga bilder då, film, som det måste ju innebära att du själv kan göra få en egen uppfattning om hur det är. Mm. Och det måste ju gälla väldigt många olika typer av funktionsnedsättningar, just att man kan ta del på informationen, inte bara skriftligt. Mm. Bilder är jätteviktigt, filmer också. Så, men bilder, många sådana här tillgänglighetsdatabaser är ju användarrelaterade. Alltså du har besökt en restaurang och sen så tycker du själv som har besökt restaurangen att den här är ju tillgänglig för mig. Så kommer man in där och så skriver man det i appen eller så. Men det är ju inte säkert att den är tillgänglig för någon annan för det. Så går jag in där sen och ser att nu har Kalle Persson varit där och sagt att det är tillgängligt, så det behöver inte vara det för mig för det. Men om Kalle Persson då har varit där och tagit bilder på den här restaurangens entré eller den här kulturmiljöns entré, då kan man ju se och själv bilda sig en uppfattning om hur stor den här trappen var eller hur brant den här lutningen på rampen är eller hur kuperad miljön är att kunna ta sig fram liksom. Och våga sig ta sig dit lättare då. Så information före den är avgörande. Och jag kan som sagt till och med tycka och vara nöjd med att få informationen att den här miljön nu är otillgänglig för dig i rullstol. Den funkar för den som ser dåligt eller den funkar med den med läs- och skrivsvårigheter eller något annat. Men den i rullstol kommer tyvärr inte upp och in precis här. Ja, då blev jag lite ledsen förstås att jag inte kunde komma dit och komma in där. Men jag har ändå fått den informationen och kan då välja att åka någon annanstans eller välja att göra mitt besök dit på ett sätt som ändå funkar för mig, för att jag har ändå fått informationen före så. Jätteviktigt. Och då kan jag ju tycka att många av de här objekten som där man inte har någon information förutom rullstolssymbolen då, är ju ett väldigt slöseri med resurser. Här kan man kanske ha byggt ramper, ett funktionsanpassat fågeltorn som man kan ta sig upp i, eller hårdgjorda ytor och kaféer och liknande som är tillgängligt. Och så missar man den lilla informationen. Mm. Vilket gör att personer med funktionsnedsättning inte tar sig dit. Mm. Då har man ju på något sätt slängt pengarna i sjön. För det är ju stora pengar, det är ju stora investeringar. Och många gånger är det ju faktiskt av skattemedel som man har lagt på det här. Hur mycket krav ställer myndigheterna, Naturvårdsverket och Riksantikvarieämbetet, på information? Jag tänker jämförelse mot Kulturrådet som betalar ut statliga medel till kulturutövare. Där villkorar ju de då att du får de här statliga medlen om du då informerar att den här teatergruppen eller den här kulturverksamheten bedriver, och då kan de även skriva att de gör det i otillgänglig miljö, men att de måste ändå liksom berätta hur informationen är. Finns det hörselslinga? Hur är det med ledstråk och hur är det med astmaallergi till exempel och såna här grejer? Där skulle man kunna tänka sig att ni två, Naturvårdsverket och Riksantikvarieämbetet, kravställer mer mot den som äger Hälsingegården till exempel, att när man marknadsför sin Hälsingegård, att man där då måste också marknadsföra lite tillgänglighet, eller man måste alltså få med information kring tillgänglighet lite för att då kunna få en morot på något vänster från myndigheterna i utvecklandet av sin verksamhet. Det är sant.
där har vi ju ett sånt där problem att det ska vara skäligt. Det ska vara skäligt det man gör. Det ska finnas någon form av skälighet så att man inte bygger sönder eller så. Men som, precis som vi har pratat om innan, att man kan göra väldigt mycket lite för att det ändå ska vara tillräckligt. Och när det gäller friluftslivet, naturreservat och liknande, det är ju en av de viktiga funktionerna att man ska kunna visa upp det. Och naturreservaten är mycket bättre än vad kulturen är, tyvärr. Och där är det ju många gånger det att vi har inte medel för det. Jag kan väl ta ett exempel som man har gjort med ett väldigt otillgängligt område. Och det är Glimmingehus. Man kan ta sig in på vissa delar, men du kommer aldrig upp i trapporna. Och det finns inte utrymme att bygga hiss där, för då har du liksom tagit bort den här medeltida känslan. Och det är väldigt svårt rent konstruktionsmässigt också. Men där har man ju då filmat av allting 360 grader. Så att du kan digitalt gå in och se det om. Även om det är ju inte riktigt lika häftigt som att kunna röra sig i lokalen fysiskt. Men det är ändå ett alternativ till. Mm. Och det ser jag att fler län har gjort också. Att de har korta informationsfilmer. Som både kan vara en information utöver det som står i foldrar och skyltar. Men du ser också miljön på ett annat sätt. Du kanske använder drönare så du ser området uppifrån. Och då får du en helt annan förståelse över området. Lars-Göran, det är ju svårt att tillgängliggöra ett område, natur eller kultur. Har du något tips? Hur kan man göra det på ett enkelt sätt för att få med alla aspekter? Man kan självklart använda en tillgänglighetsrådgivare, anlita någon sån. Men det allra viktigaste som jag ser det är att man engagerar det lokala funktionshinder organisationerna som finns där i det länet eller den regionen eller kommunen där man är. Vi har ju till och med FNs kommission om rättigheter för personer med funktionsnedsättning som landet Sverige skrev under, alltså ratificerade 2019. Och det betyder ju att kommuner, regioner, länsstyrelser, myndigheter så har en skyldighet att vända sig till personer med egen erfarenhet av funktionsnedsättning och som ett rådgivande organ i utvecklingsprocessen. Så. Nu är det snart jul. Om du får önska dig precis vad du vill när det gäller just tillgänglighet och natur och kultur, vad står överst på din önskelista? I första hand förstås att mer miljöer görs tillgänglig för fler, att man lättare kan ta del av det. Och om det då görs genom att bygga en ramp eller görs genom att digitaliseras, det kanske är mindre viktigt ändå. Huvudsaken att det görs så att man kan ta del av det helt enkelt. Att jag kan ta del av det via en app eller bokstavligt kunna komma in. Men jag kan ändå i båda fallen se, så att säga. Det är jätteviktigt. Och om det då inte går att tillgängliggöra, att man ändå då sprider information så mycket som möjligt, vilken grad av tillgänglighet man har på sin verksamhet. Att man kanske helt enkelt, jag kan köpa det, att det står att rullstolsanvändare inte kommer in här, tyvärr. Men att har bara lite svårt att gå, så då kan du klara det ändå med hjälp av det här räcket. Eller har du en synnedsättning så kan du klara det här ändå, för vi har informationen i punktskrift. Eller, och inne i den här samlingslokalen där guiden ska börja presentera sig, där finns det faktiskt en hörselslinga. Så vi har gjort så gott vi kan, men vi kunde tyvärr inte på grund av kulturarvslagstiftning bygga rampen via entrén. Men vi har ändå gjort så här, att man liksom berättar så mycket som möjligt om den tillgängliga, om den miljön man har. Så att man själv kan bilda sin uppfattning om man kan besöka där eller inte. Och vad jag tar med mig efter det här samtalet, det är det här du sa, att även information om att det inte finns är viktig information. Precis. Jag skulle kunna köpa som sagt att det till och med står att jag inte kan komma in och komma fram. Och då behöver jag inte åka dit. Då vet jag det innan. Så jag behöver inte ställa sig inför den jobbiga situationen där man står utanför. Eller man har redan köpt biljetten. Eller man är i ett sällskap. Liksom, och så blir man bokstavligt utestängd liksom, så, på plats.
Det är fortfarande utestängt förstås från att du kommer inte in, liksom, informationen på hemsidan säger till och med det. Men då har du ändå fått veta det innan och i tidigt skede. Och information, det är så viktigt. Du ska ha ett varmt tack, Lars-Göran. Det var jättetrevligt att prata med dig. Och jag lär mig nya saker hela tiden. Tack snälla du. Tackar.